Romi, Listke Kurdida önermen Terevan Hilbişehre Geç Selavi Lüvetikin Kivana Meya Hilbişahtına Eri Gruben Hişa Leşer Divanen Peşrehberenu Keşkirna Folklora Kurdi Folklora Kurdiya ağırlık bu hitabi Govende yani dansı umusikiye oğulculu belgeli hükümette. Ansvariga i Kurdiska riksförbundet ska dela ut priserna. Gruba Bolese Ümidada Hatiyane Zarukene Keremkin Verim Teşya Meyvana Gruba Bolese Alaka Jüriye iskine Bollnäsgruppen har fått Jurins speciella gåva. Hususa kültür folklora Kurdida işe peşniyarinetine. Juryn tackar gruppen för deras fina uppförande vad gäller den kurdiska kulturen från iranska Kurdistan. Och nu Kurdiska riksförbundets ordförande ska presentera deras pris som är Gak Mahamad Kijana. Hem gazi hemi grupe ku iştiraki vederekine bahsedilen ye köyse derecas kendine emet başıyla beşim hem disa ve jüri duhazın minnettarı Deras varje grupp ett pris. Tack. Koma şulavi şekerema kura keremken befermun verin saloni Sulav-gruppen vill ni vara snälla och komma fram till podiet för att få Gerek spastie o Neistiku yönelik ku işe ve haberime o gelimektir. Vi tackar er hjärtligen för vad ni har visat oss. Keremkin şiterema kura verin saloni. Nu kommer man till podiet för att få sitt pris. Spasiofli termin coğrafyadaki köy ve şehir Nafşerin Culemer Gev Hekariye Koma şına Koma komela şına Koma komela şına derecesi yemin verirken Kvinnoföreningens folklorgrupp Koma Dilan derecesi yemin ya beşebestendiye ve evveti grup endireşi emcvana rajı spaskekö jipaçek yuvelat deme folklorame kültürame rabenimetine. Dilan-gruppen som var första gruppen som presenterade sitt program har fått andra priset. Jag vill att ni applåderar dem jättevarmt.
مدگلی اشتاری Talan livedere koy emet teslimi federasyonu bikin her hevali li grubanda dikaren çi işe çi vakti gidini her denispeta ditin ameda kilu kemasi vançubun jüve deri bibinin gerekleşendiye en van daveti sağlam صوتي مشغول صوعا لأنها فيلتا جوه الجروب هافوت مشتبيسة Gratulerar och hoppas att ni blir glada för det. Det har vi alla varit. Och som jag sa i början, अमेरिकी है शेख में मोहम्मद बड़े बयान और बड़े काश के वो के लिए की रसाई होती है ना شو دعوة ئەم ڕۆژی ساڵی تازە نەورۆزە هاتەوە جێژنێکی کۆنی کووردا بەخۆشی و بەهاتەوە ئەم ڕۆژی ساڵی تازە نەورۆزە هاتەوە جێژنێکی کۆنی کووردا بەخۆشی و بەهاتەوە منالك هيدر سياجين تالك يا خياجين تالك دسكيران كتركي ديار بكلا حزيلة يو خاص بيكو حزيلة يو خاص بيكو رنگی زعفران روژە خۆشە ڕۆژی نەورۆزە جەژنێکی خۆش بۆ کوردی پیرۆزە ئەم ڕۆژە خۆشە ڕۆژی نەورۆزە جەژنێکی خۆش بۆ کوردە پیرۆزە ئەو ڕۆژە خۆرە خۆنی کوردستان ئەو ڕۆژە ڕۆژی شادیە نەورۆزی کوردستان ئەو ڕۆژە ڕۆژی شادیە نەورۆزی کوردستان يا يوزوزان تجيب الانجوشيري بجيب كردستان هرچار خيزن كردستان هميجي يا يوزوزان تجيب الانجوشيري بجيب كردستان من دبينا بكشتن وبالفرمان بجيب كردستان أزبجو كم دقوين ظلماتج من دبينم بكشتن وبالزندان بجيب كردستان
نەڵێ مەرجی کوڕم تووشی پەژارە و شیوەنی کردم وەیدایە وەیدایە ئەخ دەلێلێ دەلێلێ وەیلێلێ وەیلێلێ ئەگەر دای بە تێکۆشان لە ڕێی بافی گەل و ئەو خاکەدا مردمۆی نەڵێ مەرجی کوڕم تووشی پەژارە و شیوەنی کردم ئەخدایە وەیدایە وەی دەلێلێ دەلێلێ وەیلێلێ وەیلێلێ ئاخ وەیلێلێ وەیلێلێ ئاخ دەبێ ئەو کاتە دڵشادی کە کورد و باوەڕی بەرزی بەسەر بەرزی لە باوەشدا بەرەوەم ڕێگەیەی بردم وەیدایە وەیدایە وەی دەلێلێ دەلێلێ وەیلێلێ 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 ئاخ وەیلێلێ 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 ئاخ وەیلێلێ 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 ئاخ گەلۆ منی شەی بولبولی شەیدا وەکو تۆ
Ni är välkomna till 8 dagar där en av våra gäster idag är Keja Isol som är ordförande i Kurdernas riksförbund. Välkommen hit. Händelserna i Halabja har väckt väldigt starka känslor på många håll, inte minst naturligtvis bland kurder. Var det därför det blev tumult vid Iraks ambassad? Ja, de kurder som bor i Sverige har mist sina anhöriga i Halabja. Och jag vet att en kille som har mist hela sin familj och anhöriga i gaskriget. Och då förstår man varför man kan vara så upprörd mot irakiska regimens angrepp mot kurder. Du är inte irakisk kurd, du har inte mist anhöriga? Nej, det har jag inte. Men vi är en och samma folk, och kurder som drabbas i Irak eller Iran eller Syrien eller i Turkiet är samma för oss. Vi får prata vidare om en stund, Keja. Och Iran är minst lika bra som den de kan få på andra håll, men att man ändå gärna skickar offer utomlands därför att det finns propagandavinster att göra. Och det är precis det som finns med i bilden när Landstingsförbundets organ Swedhealth ska ta ställning till Irans begäran om att få skicka överlevande från Halabja till Sverige för vård. Nu är det dessvärre så, Keja, att Halabja inte är det enda exemplet. I ett pressmeddelande för några dagar sedan skrev ni att Irak sedan den 15 april 1987 har angripit kurdprovinser med kemiska vapen 96 gånger och att 8000 civila offer har krävts. Den här typen av uppgifter brukar vara svåra att kontrollera. Vad grundar ni dem på? Ja, eftersom världspressen finns inte på plats och bägge länder som utkämpar krig mot varandra, Irak och Iran, de är fiender till den kurdiska folket. Och då är det svårt att få bekräftat från officiella håll. Men vi har kontakter och landsmän som vi har
ständiga kontakter som vi har fått uppgifter att Irak sedan den 15 april 1987 har använt vid många tillfällen kemiska stridsmedel mot den kurdiska befolkningen. Och det är alltså då också innan Iran blev aktivt i det här området? Ja, det var långt innan det, och Irak har egentligen använt kemiska stridsmedel mot kurder långt innan under det här kriget som har pågått i 8 år. Men nu senast så sker detta alltså inom ramen för kriget mellan Iran och Irak, vilket betyder att kurder i det här området blir en bricka i kriget, ett politiskt slagträ. Ja, precis, för att kriget mellan Iran och Irak det är en intressekrig mellan bägge länderna som meningslös, som har pågått 8 år och kostat tusentals människoliv. Och den kurdiska befolkningen som kämpar mot bägge regimerna, som för väpnad kamp mot både Iran och Irak, har kommit i kläm som du säger. Och bägge länderna använder Kurdistans mark som slagträ för sina meningslösa krig. Det är alltså så att Iran stödjer kurder i Irak medan Irak stödjer kurder i Iran. Men det blir en paradoxal situation här då, därför att kriget, kan man säga, på sätt och vis gynnar då den kurdiska befrielsekampen i och med att kurderna på båda sidor gränsen får stöd. Ja, det är tvärtom, för att varken Iran eller Irak kan stödja det kurdiska folkets kamp. För att, som jag sa, att det finns ett kortsiktigt skede här där detta stöd för irakiska kurder och iranska kurder från båda sidor ändå kan fungera som just ett stöd i kampen. Det kan vara fråga om en känd stöd för att använda mot den andra regimen. Men i själva verket är bägge regimerna fiender till det kurdiska folket, och de aldrig kommer att acceptera att det kurdiska folket får sin befrielse i de länderna. Om Iran skulle stödja det kurdiska folket, varför kan de inte göra det i Iran? Och likaså om Irak stödjer kurdiska folket i Iran, varför kan de inte först börja i sitt eget land? Blir det någon skillnad för kurderna i det här området om det blir fred mellan Iran och Irak? Det beror på. Vi själva förespråkar, vi vill att det ska bli fred, för det är ett meningslöst krig som även krävt andra offer, inte bara kurder. Men jag tror inte det blir någon skillnad om bägge länderna kommer överens, för då kan de bättre kontrollera. Nu har de inte kanske chans eller tillfälle att göra precis som de vill, men när det blir fred så kommer de, som de har gjort i åratal, förtrycka det kurdiska folket och dess strävan för frihet. Detta med att kurder är politiskt slagträ är en komplikation. En annan är att det finns en splittring också inom kurderna. Det finns en uppsjö av olika organisationer och rörelser som bekämpar varandra. Ja, det var tidigare så, men senaste året så har många framgångar nåtts mellan kurdiska organisationer. Just nu finns det en enhet som har åstadkommits bland kurdiska organisationer i Irak till exempel. De har bildat en front som de kämpar mot irakiska regimen. Det var i augusti förra året. Det var i augusti. Men här finns ändå, det finns enhet på vissa kanter, men ändå inte en fullständig enighet inom det kurdiska folket. Och ytterligare en komplikation är just denna själva geografiska splittringen, att ni lever alltså i 4 olika länder. Ja, det är mycket komplicerat eftersom vi har 4 olika fiender, och de har stat, de har makt, de har pengar och inflytande i området. De kan mycket lätt kunna utnyttja vissa grupperingar i kurdiska rörelsen. Och de har gjort i åratal att försökt splittra kurder och använda kurdiska organisationer mot varandra. Därför är det svårt, men vi har hoppet att vi ska enas och bilda front så brett som möjligt. Vet vi svenskar i allmänhet vad kurder är för ett folk? Är det din erfarenhet?
Ja, jag tror att de senaste 2 åren så har den kurdiska frågan uppmärksammats i Sverige, även om det var på annat sätt. Men just nu tror jag att om man jämför med tidigare åren så tror jag att svenska allmänheten vet mycket bättre om kurder och dess problem. När du säger på annat sätt så menar du förmodligen utredningen om mordet på Olof Palme, där PKK figurerade som huvudspåret. Och PKK är då alltså en mycket liten del av den kurdiska befolkningen som totalt är cirka 20 miljoner. Men hur har detta påverkat svenskens syn på kurderna? Har det påverkat det negativt? Nej, först och främst tycker vi att även om vi kurder fanns i utredningen kring mordet på Olof Palme, så tycker jag att uppgiften ligger att den svenska allmänheten, massmedien, ska först och främst ta den kurdiska frågan i sin helhet. Vi är över 20 miljoner människor som bor under förtryck, och vi är ett gammalt folk, och vi har mycket stort, vi kan bli mycket stort maktfaktor i området. Det måste man tänka på. Inte för att det händer en händelse att den uppmärksammas på nackdel och så där. Så jag tycker att det har blivit lite snett som man har diskuterat den kurdfrågan. Och samma sak gällde när massakern, folkmordet skedde i Halabja, då svenska massmedien har tagit det mellan raderna. De har inte ordentligt undersökt om det var rätt eller inte rätt, och de har bara skrivit lite spalter. Och vi har gått ut för drygt 1 år sedan, när irakiska regimen använde kemiska vapen mot kurderna, har gått ut till alla frivilliga organisationer, svenska regeringen, överallt, och sagt att Irak använder kemiska vapen. Men det var inte ett enda röst som hördes. Men nu har det hörts väldigt många röster. Det har väckt väldigt starka känslor. Jag vill tacka dig för att du kom hit, Karin. وەک کوردێن سوێت gelek kêfxweşin ki nav me da mamosteyekî hêja mîvanekî giranbaha heye Doktor Ordixanê Celîl. Endamê Yekîtiya Nivîskarên Sovyet, her wiha endamên Yekîtiya Rojnamevanên Sovyet û her wiha xebatkarekî sereke yê Înstitûta Rojhilatnasiya Akademiya Yekîtiya Sovyet li Leningradê. Gelê hevala wek hûn dizanin Kurdê ku li dervê welat dijîn ji kîjan sebebî dibe birabibe di gelek şertên zehmet te dijîn. Ême Kurdên Ewropayê ku li Ewropayê ciwarin û her wiha Kurdên Sovyetê ku ji welatê xwe dûr ketine, gelek pêwîst dike ême bi hevra pêwendiyekî xurt deynin û vî şûnda imkana derxînin, imkana çêkin ku hevdû ziyaret bikin, pirsa hevdû bikin û bikaribin hevdû baştir nas bikin. Cara pêşînê li Swêd yek ji mamosteyên hêja di nav me dayê em gelek xêratin bo wî zî dikin, bo we hemiye dikin. Fermo mamoste Doktor Ordixanê Celîl. Kafkazı. Ev yeko dijin Ermenistan'a Sovyetiye, Gürcistan'a Sovyetiye, bek Azerbaycan'e, u Jivan Respublika der, Kazakistan'e, Kirgizye u Türkmeniye. Naka hajmara Kurde Sovyetiye digijen niziki 200,000. چون مگود اوانا دژین سه چهار رسپوبلیکی حملی دا چهار پنج رسپوبلیکی حملی دا لیبروی که هم بین بس چاوی خواه شکل ایروین گره که بزن بین چه هبو ور 6-7 سال 7 سال بره کردزا قفقاز
خواه پر بفکر من کرد جیبونه نک هاتی بونه یه جیبونه چمکی معلوماتی ده هیا کو هی قرن 12 دا هنا جن پادشاه تماره دولتا رومه و ارمنیا را تبایی کی دبه رجاو نگرن ام دویژن تشتکی فهم دکن هون جاجنا تشتکی دبه باش بکیزون دەبرا شاعیرەکانمان دەکەین نامەی داوانامەمان بۆ بەڕێکردبوون کە چەند داواز
داخوازیێکی ئێمە بوو کە نیازمان وا بوو نامیلکەیەکیان برۆشیرێک بەم بۆنەوە دەربکەین بەس لێ مخابن هەندێک شاعیر نامەیان درەنکەتە دەستمان بۆیە نەمانتوانی ئەم کارە ئەنجام بدەین هیوادارین دوای ئەم میرەزانە شاریە قەولەکەمان بینە جێ یانیش لە بەربانگدا چەند لاپە دەربەدەرم بێجل و بەرگم هیچ کەس ناکاتن دەرمانی مەرگم دەرگای دوو دنیام لەسەر گیراوە دوژمن لە چوار لا دەورەی جواتت ئاستی نەمان دەنگ بۆ نەدان سنوور نەمان مەنەشکاندن یەک پشتگیریە مافێ گورگ و دەهبا دیکەن کا دەرگەهوان کەسێ نەگوتە خێرە و دەردێتە چییە کلیلێ وان دەرگەها یەک ناف دەستێتە و کەبنەوارێتەدا پەیکەرەی ئەشکەنجە مۆری چی دەرد و ڕەنجە مندا بەحری و دیدەی گەشە و هەواری دێوەی نیشان دەری چالاکی نەبەزین و یاو قەرەقڵ تەسلیم گیریە وار تۆرە حەسەنش چوێرەگێ هاکردە هاکرداس بە هەنزاران ئینسان تێقەلەبیە ڕۆژۆیە و داراجێنیدە ڕۆژۆیە و حال و چەولیدە شایدەکە کۆری خامۆشان تا بەیانی هەشت بۆ گەلم لە شیوەندا سەتی خەم کەوتە سەر ریزێک لە ئەژنۆم دەست وەرهێنا بە یادی کۆنا چما بەختێ مەڕەشمایە و قەد جارێکێ لەسەر ساڵ و بەهارێکێ چرخ و زغرینە فەلەکێ لوار و گوندێ مەنایە حەلیم دایێ ئەس بە گوندێ مەدا هاتم مدید گوندێ مەچار تاخە بەردا چەم و مێرگ و زەدی پرچی من و ڕەز و باخە سەردا چیاکێک بلندم زێدە بۆ ببینم دوێنێ میوانی میرێک بووی ئەمڕۆ مام و شەیدای کوچکی میرێکی تر چاک لە بیرمە و لە بیرت دێ دوێنێ وەڵا چ کارەسا بەسەرداها ئێمڕۆ مام و وا دێ کارەساتێکی تر کس بەرە و گەروی مەرگ ماڵ ئاوایی لە خوا ئەکا و لە کەناری ئاسمانێکی بێچارە ئاوا بێ بەڵام ئەی تۆ ئەی شاری بەسۆی دڵەکەم هێرۆشیمای کۆتاییەکەی سەدەی بیستەم کە تۆ مردی ئەستێرەمە لە بەرمەرگی هەناسەی ماتەمی منە ئەستێرەی چی لێ من تۆ دڤیای لێ لە هۆژی من تۆ دەبێی وەک شەبانێ صوتی و حەیرانێ دلیلا کەتی و شکستی وەک نێچیروانێ نێچیرێ تاژی و تیلەک دەهبەی هاوێنی بڕوایە شاعر چییە؟ گۆفرۆشە دڵدارێکی بەوەفایە جەنگاوەرێکی تەنیایە یان دوا پێغەمبەری خوایە لەم سەردەمە دژوارەدا کە ڕۆژی باسکی ڕەشماری کارەساتێ دەئاڵێتە گەردنی بەرزی وڵاتێ لەم سەردەمە دژوارەدا کە ڕۆژی باسکی ڕەشماری کارەساتێ دەئاڵێتە گەردنی بەرزی وڵاتێ کە ڕۆژی چەمی گڕکانێ دەڕژێتە سەر باخی سەوزی هەرچ جەم و ڕیبارێ هەی 5000 جارە شێلی بۆ هەرچ گوڵ و نێرگزە هەی 5000 جارە کوزری هەرچ بەفرال سرێکیایەکێ مەمای 5000 جارە بهژی هەرچ گە و بلبلێ هەی 5000 جارە ئاواز گەوریێ داخەندقی هەرچ کەڤوو کەکاسپی لەسەر تاکێ دارێکێ دادا
Alla hjärtligt välkomna till det här mötet som Kurdiska riksdagen har arrangerat. Och jag vill speciellt vända mig till paneldeltagarna och jag vill framföra vårt tack till er för att ni har... Med kurdiska frågan sedan 1975. Jag har besökt Kurdistan 3 gånger, varit i den turkiska delen, i den irakiska, iranska och i den syriska. Hans-Göran Frank, riksdagsman och advokat. Omar Sheikh kurd från Syrien har varit verksam i de flesta kurdiska motståndsrörelserna i Iran och Irak sedan 60-talet. Ett människa, tidningarnas telegramdel. Jag har besökt området några gånger för Iran. Alla Kortman jobbar som flyktingsamordnare i Eskilstuna kommun och har dessutom för 4 år sedan skrivit en bok för Invandrarverkets räkning som heter Om kurder. Åsa Söderqvist, tills nu riksdagsledamot, och jag har arbetat med den kurdiska frågan i parlamentet och på annat sätt sedan 1980 kan jag säga. Inspirerad av Elin Claesson faktiskt, som gav den första impulsen att skriva om den sakerna. Ibrahim Jurabci representerar KDP i Iran. Selim Keya از بناو ترابیر الوزری کردستان جیبین داشت. Tack ska ni ha. Som ni ser, en del av de inbjudna har inte kunnat komma. Detta beror främst på att vi har arrangerat det här mötet med mycket. Bland oss, våra svenska kamrater från samtliga riksdagspartier, Miljöpartiet och Socialistiska partiet. Nu ska jag försöka ge de representanter från partierna för att lyssna deras tal. Först kommer från Socialdemokratiska arbetarpartiet Gunnar Stenhag, internationella sekreterare. Varsågod. Plågas av otaliga krig och övergrepp. Detta gäller i synnerhet de 10 miljoner kurder som lever i Turkiet, Irak, Iran, Syrien och Sovjetunionen. Nu kommer representant från Folkpartiet, Hadar Kars, riksdagsledamot, före detta handelsminister. Varsågod. Kurderna är ett folk som mött osedvanligt stora svårigheter att vinna nationellt och internationellt erkännande av sin kulturella, språkliga och och andra utsätts för långvarigt lidande. Jag ska inte här gå tillbaka och analysera konfliktens orsaker. Däremot är jag säker på att så länge folket lever under terror. Kurdiska vänner, det finns bilder som man aldrig glömmer. Som tv-bilderna från den kurdiska staden Halabja i Irak. Halabja var för 1 år sedan en vanlig kurdisk stad. Barn lekte på gatorna, männen gick till sina arbeten och kvinnorna skötte hemmen. Visserligen hade Halabja sargats av kriget mellan Gudrun Schaman, ledamot i partistyrelsen och verkställande utskottet. Varsågod. Vänner och kamrater,
Låt mig först uttrycka Vänsterpartiet kommunisternas solidaritet med det kurdiska folkets kamp för sina nationella rättigheter. Vi vet alla att VPK i många år konsekvent stött er kamp mot det förtryck som ert folk är offer för, från regimernas sida i Iran, Irak. Socialistiska partiet att tala Sundvall, ursäkta mig. TV-bilder av hur tiotusentals kurder flyr undan den irakiska arméns stridsflyg, tunga artilleri och giftgasbomber. De här TV-bilderna har upprört den svenska opinionen. På samma sätt väckte andra bilder för ett halvt år sedan världsopinionen till medvetenhet om Saddam, fascist, mördare! Saddam, fascist!
demonstration. Rättssäkerheten i Sverige, det är ämnet i magasinet ikväll. Med utgångspunkt i en polisrazzia mot en kurdisk klubb i Stockholm 2 veckor efter mordet på Olof Palme, så ska vi tala rättssäkerhet med chefs-JO som kommer hit till studion. Rättssäkerheten i Sverige. Tar myndigheter ansvar för sina handlingar, eller är det så att en myndighet kan begå allvarliga fel och sen undandra sig ansvaret? Dessvärre så verkar det faktiskt som det är på det viset. Fel kan begås och sen så rycker myndigheten bara på axlarna. Åtminstone om man ska döma efter en polisaktion i Stockholm fredagen den 14 mars 1986, 2 veckor efter mordet. Det är ett olaga frihetsberövande. Ja visst, det är ett såklart olaga frihetsberövande och det säger ju också JO indirekt. Man saknar klartext därvidlag tycker jag. I sitt beslut skriver justitieombudsmannen Anders Wigelius att visitkortet med adressen i sig inte var tillräcklig grund för en husrannsakan i den kurdiska föreningens lokal. Även om man vägde in andra brottsteorier som fanns i mitten av mars 1986. JO syftar då på det så kallade... Då är ju de här männen frihetsberövade bara därför att de råkar befinna sig på fel plats vid fel tidpunkt. Helt såklart. Och de är kurder. Och de är kurder, ja. Ingen av de kurder som fanns i lokalen vågar ställa upp och berätta om vad som hände. Man misstror de svenska myndigheterna och man är rädd för att anhöriga ska bli utsatta för repressalier i Turkiet. Svensk-kurdiska arbetarföreningen beskrivs av kurdexperter som en icke-militant och mycket fredlig grupp. Och man har inget som helst samröre med den terroriststämplade organisationen PKK. Men de här dagarna räckte det med att vara kurd för att bli misstänkt för mordet på Olof Palme. Tror du att polisen hade slagit till mot den här lokalen om det hade varit en vanlig svensk förening som hade funnits där och inte en kurdisk förening? Nej, det tror jag absolut inte. Och det är helt uteslutet att en rättsstat som Sverige att det kan förekomma sådana där brott. För polisen har begått ett brott. De hade inte husrannsakans bevis och de hade ingen rätt att slå till den här föreningen. Och det har de gjort andra föreningar och enskilda personer. Så att det här gällde, polisen har aldrig gjort skillnad mellan de misstänkta och omisstänkta. Hela den kurdiska gruppen har stått för deras uppmärksamhet och de har kollat, avlyssnat, de kollar och avlyssnar fortfarande. Polisen har också hävdat att det fanns grund för så kallad personell... God middag. Utrikesdepartementet i Stockholm utrymdes under några timmar idag sedan en kurdisk man i samband med en demonstration utanför UD hotat att sätta eld på sig själv i en bensinindränkt bil som han kört upp utanför huvudingången. Kurden, som är ordförande i svenska sektionen av Organisationen för mänskliga rättigheter i Irak, protesterade mot besöket av Iraks vicepresident Maruf, som i förmiddags inledde samtal med utrikesminister Sten Andersson inne i UD-byggnaden.
Mannen avbröt sin aktion och lämnade bilen självmant för drygt en timme sedan. Samtidigt demonstrerade ett 50-tal andra kurder på Gustav Adolfs torg utanför avspärrningarna runt bilen. Stämningen bland demonstranterna var stundtals upprörd och ledde till lättare handgemäng med polisen som grep ett 20-tal demonstranter. Den statliga kabel-tv-nämnden fattade inget beslut idag om huruvida tv-bolaget TV3 ska få fortsätta sina sändningar eller inte. Enligt en utredning gjord av en tjänsteman vid nämnden sänder TV3 mer